Det här är vårt sista år på gymnasiet. Vi ska studenten! Det är så jävla bra! God morgon. Klockan är ett. Jag skulle upp klockan 9. Det sket sig jävligt fint. Det är den 31 december. Planerna för idag var ju egentligen att åka till gymmet nu på morgonen. Se om jag hinner klippa mig. Kolla efter en ny kavaj. Jag har kommit in allting. För klockan 4 ska jag ta den. Vi ska ha kul i alla fall. Vi ska ha jävligt kul. Har du någonting för ansiktet? Holy Trinity. Vad är det? Ta bort. Plack. I ansiktet? Ja, plack ligger i havet, gubben. Men vad fan heter det? Det står någonting så fint. Tali. Aha. Man får så här fett ren och fin hud. Du får aldrig bort. Ner med huvudet. Ah! Det här uppe också. Du kommer in. Äckel! Kolla här, liksom, jag smäckte ju alla blodkärl i morse. Kommer inte min tjej för dig i alla fall. Den heter... Adam, är du på kyssas? Jag vet. Ja, jag vet. Du vet han sa i typ så här ett år att jag var hans bästa student. Ja, jag vet. Det var så här, undrar vem som tog det? Jag tror bara han märkte att det här är lite pinsamt. Ja. Så det är inte, det kanske inte är någonting man går runt och bara... Gustav Bisi är hans bästa kille. Nej, bästa någonsin. Så här. Ja, visst. Helvete Adam. Du gapar om inte ens. Du bara leker Django. Året där allting händer. Året där möjligheter skapas. Beb, älskling, vilka är vi? Självständiga feminister som är fruktansvärt förälskade. Hur är det förtjänat? Så har vi gjort en mimosa. Jättelänge sedan vi kom på typen. Vi borde göra det nu för att komma lite feststämning. Mm. För att bli lite så här fancy. Va? Ja, nej, det är ju helt mycket känslor. Men det känns väldigt bra. Innan tog så vill jag uppnå på supergirl-känslan. Men efter är det skins. Mm. Jag fattar. Det var plutansk skins. Jag och Hedda har varit tillsammans i snart 1,5 år. Sen oktober 2015, för att vara exakt. Och det som definierar oss är att vi har så jävla kul.
vi älskar varandra, obviously. Och vi har alltid jättekul. Och vi är riktigt starka. Vi blir starka tillsammans. Vi blir jävligt starka tillsammans. Vi är starka som individer också, men tillsammans är vi liksom superteam liksom. Det här är så kul, tänker jag. Standardlunch. Och hummer! Hur går det bra? Men jag ser lite ut som en 50-åring typ. Nej, inte alls. Nej. Men vad händer med det här då? Men skulle inte du ha så här... Lös det. Visst. Men gud, nu är du ju skitsnygg. Du är så här 90-tals fuck up skins girl. Skins skulle jag. Och jag är en slags 50-tals Marilyn Monroe wannabe. Du får okay. Väldigt blond här under. Okej, får jag vara med i bilden eller? Du är med i bilden! Men man ser ju mig inte. Nej, herregud, jag tar på att andas. Jättesuddig, herregud. Min arm ser död ut. Men gud, vad är det här? Nej, man ser bara mitt ögon. Det här ser inte ut som jag. Ja, den här var skitsnygg. Oh my god. Fucking dröm. Så. Du ser bra ut. Du ser jävla bra ut alltså. Så kan vi oss. Och med gud, hela sideboobben som händer här. Nej. Hjälp. Men det är den jag gillar. Det är den jag gillar. Mm. Det är den du gillar också. Nej, usch, inte sideboob. Det här är ju pissfult. Hallå, vem är det som bestämmer att det här ska vara fult? Ja. Nej, just det. Ja. Shunos. Det är man som har sagt. Inga shunos har sagt. Va? Jag låter dem inte se oss. Okej. Vakna. Idag är det nyårsafton. Nyår. Vi har öppet förhållande. Så vi får ligga med andra. Vi är lite för härliga för att... Eller, tänk säga, vi är för bra i sängen. Men det, vi är lite för... Alltså, vi har ju bara varandra liksom. Jag tycker det är bra i sängen. Eller det är helt okej. Jag är faktiskt längre med fler än dig. Ja, kan vi ha det. Ska vi fråga om mitt ex? Är det, där, är det liksom en sån här kriterie för att vara bra i sängen? Kanske det är. Längre med flera? Ja. Mina föräldrar, de har ju varit gifta hela livet. Och jag tror att de skulle tycka att... Alltså, de har inte varit gifta hela livet. De är typ inte ens 40. Men de skulle nog tycka att de är bra i sängen ändå. Fast de bara lever med varandra. Yeah. Ja, det är ingenting med saken att göra i alla fall. Vi är för härliga för att inte dela med oss till andra i alla fall. Det låter så illa, men det är 100%. Det är så. 100%. Verkligen. Bästa, första... Alltså jag vet ju vad jag ska på mig på festen, men vad ska jag på mig innan? När jag åker dit. Jag måste ju ändå vara snygg. Gabriel är ju där liksom. Gabriel är min låtsas-crush. Låtsas-crush, det är Jonathans barndomsbästis som jag alltid är så lycklig när jag träffar. Jag bara, åh Gabriel! Och sen så du hatar honom konstant. Nej. Tilda kom ju. Mm. Det är kul. Hur menar du då? Jag har crush på Tilda. Crush på alla? Ja. Men det gör den största crushen. Let me know. Nothing lasts forever. I just
kompisar vill ju inte ta, eller de vill ju ta sabbatsår, men det vill inte jag. Jag vill ändå plugga för jag hittar den perfekta linjen. Jag ska bli sexolog. Sex är mitt största intresse. Alltså inte bara att liksom ha det, att prata om det, att förstå det, att det finns så mycket olika saker. Det tycker jag är jätteintressant. Folk har frågat, de bara, vad kan man göra om man är sexolog? Jag bara, man kanske kan jobba på TV, som så här, fråga Olle dokumentären eller skriva i Veckorevyn eller något. Alltså något sånt ganska oseriöst. Men det är ju klart att folk, alltså så här kvinnojourer och sånt, att verkligen hjälpa folk. Det vill jag ju göra. Så det hoppas jag att jag gör om 6 år. Nu ska vi gå på bästa. Han har skrivit det och det och hållit allt och tänkt sex. Upp och sitt och satt, kommer ner i jubileet.